Hej och välkomna till kursen Utveckla med UX. Här står vi på Bergsjöns bibliotek i Göteborg. Och nu ska vi prata om det första steget, att definiera en utmaning. Så nu sätter vi igång. Men hur gör man då? I detta steg kommer ni att definiera vad ni vill utveckla och för vem. Formulera och skriva ner er utmaning utifrån en bred ansats. Och titta på vilka olika aktörer som kan beröras av ert projekt. Så, varför är det så noga med att ringa in och definiera utmaningen? Och är det så svårt egentligen? Det kan verka som en enkel uppgift till att börja med. Ni kanske redan har en rad problemområden och utvecklingspunkter i er verksamhet som ni vill sätta tänderna i. Men oftast är det klurigare än man tror att tydligt definiera utmaningen och sätta ord på det. Frågor som ni behöver besvara är: vad är syftet med er utmaning? För vem gäller det? Vad vill ni göra? Och hur vill ni göra det? Tänk på att inte bygga in lösningen i utmaningen och att utgå ifrån ett användarbehov. Vad betyder det att inte bygga in lösningen i utmaningen? Jo, till exempel, vi kan tänka oss att vi märkt att det skräpas ner en hel del på ungdomsavdelningen i biblioteket. Och så tar vi oss an den här utmaningen och formulerar den så här. Hur kan vi få besökare att använda våra sopkorgar? Då har vi byggt in lösningen i frågan. Det enda som en innovationsprocess runt den här frågan skulle kunna leda fram till är att sopkorgarna blir bättre använda. Vi har låst frågan till en viss lösning. Diskuterar vi vidare runt frågan? Kanske vi kommer fram till att skräpet på golvet ger ett smutsigt och otrevligt intryck. Och att ingen vill vara där när det ser ut så. Att problemet kanske mer berör hur besökarna upplever miljön. Ett annat sätt att formulera samma fråga skulle kunna vara: hur kan vi skapa en trivsam miljö i ungdomsavdelningen? Då har vi inte låst utmaningen till en viss lösning. Sen går det att fila vidare på den formuleringen också. Och varför är det viktigt att utgå ifrån ett mänskligt behov? Om vi inte utgår ifrån ett mänskligt behov då vi utvecklar tjänsten, riskerar vi att utveckla något som ingen behöver eller efterfrågar. Och det vore ju dumt. Och lite slöseri med tid. Eller hur? När ni har kommit överens om en målgrupp och ett problemområde eller en utmaning, då behöver ni formulera utmaningen. Tänk på att det sätt som ni formulerar er utmaning på kommer att påverka hela processen, vilka frågor ni kommer ställa och vilket resultat ni kommer nå. En bra formulering är fokuserad på ett mänskligt behov och bred nog att tillåta dig att hitta oupptäckta områden och nya värden, men samtidigt smal nog att göra utmaningen görbar. Ni behöver även ta in vilka andra aktörer som är knutna till er målgrupp. Varför då? Jo, andra aktörer kan påverka och hänga samman med er målgrupp, vilket gör det relevant för er att känna till. Aktörer som är med och påverkar er målgrupp kan ge nyttig kunskap till er om både utmaningen och målgruppen. Om utmaningen till exempel rör småbarns läsning, så kommer barnens vårdnadshavare att vara avgörande aktörer. Men även förskolan, mor- och farföräldrar och kanske kompisar och kompisars familjer. Vilka fler hänger samman med er målgrupp och är med och påverkar den? Nu hoppas vi att ni känner er trygga med att börja utveckla med UX. Mm. Och till sist så vill vi bara ge några tips på vägen. Våga lita till processen. Att jobba så här betyder att ni faktiskt inte vet vad resultatet kommer att bli i början. Det kan kännas obehagligt, men det är så det ska vara. Vi vill också gärna påminna om att dokumentera era processer. Anteckna, ta bilder. Det blir viktigt senare när processen ska delas med en större arbetsgrupp. Och sen för att sprida resultatet till alla inblandade. Att vara inne i en innovationsprocess innebär ingen rak linje från A till B. Även om ni formulerar en tydlig utmaning kan det bli så att den behöver omformuleras senare i processen. Då är den kunskap om målgruppen växt.
Och så kanske det viktigaste. Det är en kreativ och rolig process. Så ha så skoj nu. Och lycka till.